Ja, hej. Ursäkta, jag tänkte bara fråga. Jag behöver lite hjälp att hitta vägen. Nu ska vi se, jag vet inte om jag uttalar det rätt, men... Erskfloff. Gud, vad nervös jag är. Och tack för lånet då. Åh, vad nervös jag är nu, Kajsa. Blev det för mycket smink, blev det där? Ska du sminka dig sådär mycket för? Ja, vadå? Vad är det nu då? Ja, han är ju blind. Ja, bögen är han. Ja, men han ska väl mest känna och glömma, tänker jag. Ja, jag ska iväg på en dejt, ser du. Jukko Åman heter han. Nu har en lokal förmåga här. Vem är du då? Jag ska gå på visning idag på det här gula huset som ligger i... Vad heter gården? Erskfloss. Mm. Fy fan. Ska du flytta dit? Ja, jag hade tänkt det, eller jag... Men snälla, du ska flytta till Erskfloss. Ja, det är det hus som man var och plaskar runt, kan jag säga. Mm, det var ju det jag berättade det, som jag dejtade med. Oj, det är Norman. Odd Terje. Gud vad helig han var, men fy fan och han körde på mig. Ja, alltså han var ju helt levrad, han var passionerad, han var ju från Norge där. Jag skulle söva över det en natt, det var första dejten faktiskt och mamman ligger på undervåningen. Och fy fan hur han är, ja. Jag sa det på morgonen innan mamma vaknade. Och fan ska du arsla göra? Jävlar vad pålägg jag åt alltså. Jag äter ju inget bröd, jag nu är bara pålägg. Bröd, det sätter sig ansiktet där. Ska väl gå och jaga. Pratar mycket, jag är ju nervös rank. Titta, nu kommer han med grön Passaten. Jo, gå man. Oh, gud, ja, jag berättar sen hur det går. Vi hörs sen. Skulle han köra bilen? Ja. Men var han inte blind? Ja, men han kör ju fort.